Hej svejs! Hej svejs! Nu ska vi ta upp kålen. Åtminstone en del. Ja, en del. Men den här. Kål är ju den här. hur grovt, alltså skaftet är ju hur grovt som helst, så vi tänkte att det blir bra med en sån här grensax. Ordentlig grej. Och så ska vi föra kålen ner i jordkällaren och försöka förvara den där. Och vi får se. Alltså en del kommer vi att göra till surkål och sånt, men det kanske får bli en annan video. Men idag ska vi alltså ta upp lite kål och säkert också lite selleri och grejer. Det är ju redan oktober och vi är bara jätteglada Ja. och tacksamma att vädret har tillåtit att vi fortfarande har en massa grejer här ute. Jo. Och vi råkar faktiskt stå här vid dörren och den börjar också bli mer och mer färdig. Det ska vända. Så det här. Roligt att att vädret ännu tillåter det här. Ja, det är helt underbart. Dörren ska ju bli Den ska liksom bli svart. Här närmar det sig. Ja. Så det finns ju en massa små frön här inne. Och ja, vi väntar att axeln ska bli mörka, då är det moget. Yes. Och vi hoppas att vi hinner Jo. få mogen durra här. Jo då. Det har ju varit så att kålmasken, här kålfjärilslarver, har gjort comeback gång på gång på gång. Så att eftersom hösten varit lång och varm och vi inte behövt ta upp kålen, så har vi fått vi har fått testa en massa olika grejer för att hålla dessa borta. Exempel: pudrat kålen med majsmjöl eller majsstärkelse. Och det ska fungera så att när kålmasken äter majsmjölet eller stärkelsen, så då sväller det upp inne i magen och sen ska de dö. Oj, där har vi en. De dör snabbare om man gör så här. Tjup! Trampa ihjäl. Död. Men man missar ju alltid någon av dem, så det skadar inte att också testa majsmjöl. Då får man gröna fingrar. Usch. Ja. Och så har vi också sprayat med tvålvatten. Det vill säga, det är 1 matsked tallsåpa per liter varmt vatten och också 1/2 tesked cayennepeppar per liter vatten. Så att det lär då ska kunna torka ut larverna. Och ja, jag vet inte riktigt hur det ska fungera, men det är värt ett försök. Så jag vill nog testa det mesta i vår mjölk. Ingen höjdare. Svårt att säga hur stor effekt det här har och svårt att säga hur stor effekt majsmjöl har. Men det är alltid värt ett försök. Bärfisarna har varit oss till lite hjälp här med kålmasken. När det finns mycket kålmask och så då känner de att det där är ju godis, och sen suger de saften ur en kålmask i taget. Här ser vi ett exempel. Ska se det. Där sitter en bärfis och suger saften ur en kålmask. Så äckligt, men så trevligt. Jag vet inte vad de håller på med. Här har vi en ganska liten vitkål. Den ska vi ta. Därför att det här var Gloria Venkuisen
Och det är en tidig kål så vi borde ha tagit upp dem redan. Vi ska gå. Det fanns flera av dem här. Här har vi ett par stycken. Vi tar båda. Snipp, snapp. Och Bara jag kommer mig upp tillbaka. jag kan plocka upp den sen. Så. Fin. Vi får samarbeta. Jag har problem med ryggen idag. Ja. Knipsa av den bara så kan jag lyfta upp den sen. Det var... Okej. Ja, det blir snabbt många. Jag tror den sitter fast. Var har jag? Ja, här ja. Det går också med kniv. Fast då får man se till att ta lite högre upp så att säga. Så att det är lite mjukare skaft. Då vill du ta med den här? Det är nog lättare kanske. Fina kålhuvuden. Det har ju faktiskt varit så mycket kålmask som kommit igen ännu här nu senare på hösten. Så att det finns en massa kålmaskbajs mellan bladen. Och det kommer vi att tvätta bort. Även om det skulle vara bättre att inte alltså låta dem bli extra våta eller fuktiga innan man förvarar dem. Oj, så fin. Jättefin. Ju lägre ner man tar desto mer rester blir det för getterna. Och hönsen. Och hönsen, ja. Just den här vitkålen den här är den lite Den kanske vi tar mjuk. in Den genast. måste användas genast. Den kommer inte att förvaras bra för att vi har varit lite för sena med den. När man ser här att den är inte tät och hård medan den här är tät och hård där under. Den här är också tät och hård. Man ser det redan härifrån. Ja, så att sådana kommer att förvaras bra, men de som har blivit liksom växt lite över sin bästa tid så de kommer inte att stå sig i jordkällare. Så att Den här är kanske en aning liten. den är lite liten, men vi kan ju låta den stå kvar Ja. eftersom vädret fortfarande tillåter. Åh, vad underbart med lite sol. Åh. Nu kommer jag också ta upp all spetskål vi har, därför att spetskålen förvaras inte i jordkällare, så den måste vi egentligen börja med att tillaga. För att den är bara så delikat och mjuk. Jag tror nästan att vi inte får mer på skjuts här nu. Då får vi föra bort det här först. Ja. Sådär, kål extravaganza. Oh. Fint, fint, fint. Nu får vi börja plocka bort de yttersta bladen. Och där har vi en riktigt baddare kålmask.
Var? Där. Japp. Din äckel. Härligt. Okej. Jag behöver inte ha det där så att det låter så mycket. Så, då plockar vi lite blad av dem bara. Den här har ju en hel massa larvbajs och det vill man ju liksom inte ha. Så den tänker jag skölja av. Mycket bättre, men nu måste den få rinna av så den är något sån här torr innan vi slår in den i tidningspapper. Såna här grejer kommer ju inte att förvaras jättebra, så att det är bättre att plocka bort allt sånt även om man blir av med en massa kål. En sån fin spetskål. All right. Här har vi resterna. Här är resterna. Och alltså, alla dessa blad är ju fullständigt bra. Ja. Om du bara har 2 kålhuvuden och du känner att jag vill inte slänga mina fina yttersta blad, det behöver du inte. Nu är det så att vi har fler än 2. Så vi kommer att ge dessa till getterna och hönsen, och därmed så får vi ju också ut en massa nytta av det. Vi tycker om att, vi tycker om att ge dem lite godis. Ja. Och alla dessa blad är nu enbart från dessa kålhuvuden, och där är några spetskål på ändan. Men nu ska vi låta dem rinna av. En del av dessa är blivit sköljda med lite vatten, främst där kring stammen här, för att få bort sån där äckelpäckel som kan finnas kvar där. Så att vi kommer att gå och samla in selleri. Och sen ska vi packa in kålen och ta er med till jordkällaren. Jodå. Ja, det här. Jag tänker att den här köra av här. Är det som två? Så det är så det kommer nu också. Ja, sant. Good thinking. Ja, det är massa nässlor här inne, men annars har ju sellerin väldigt bra skuggat ut allt ogräs. Vi har haft gräsklipp här, vilket också har hjälpt. Sen har vi förstås rensat, men tack vare att sellerin har skuggat ut allt och växt så fint så har det inte kommit mycket ogräs heller. Någon typ av violer nog och sånt. Och lite nässlor. Nu tar vi en del av plantorna, har vi tagit av Ända här nere vid roten. ja, ända där nere, så att man får hela. Här är, det ser ut som 3. Ja, Hämtas med. ja no det. No, ja, Det är jag säkert tar 3 hela bunten så. 3 knippen där. Men när man skär av den så där vid roten så hålls ju hela plantan ihop liksom. Ja, Så. no, ja, det blev lite. Det blev lite inte så, men på en av dem, men en av dem håller ihop. Och sen om man skär av så här så det blir en liten stubbe kvar så att säga. Så då kan man, nu är det ju inte så sannolikt att det blir så för oss eftersom det redan är oktober, men gör man så här under sommaren så då får man nya skott här. Så att om hade vi skördat tidigare så hade vi kunnat få nya skott här. Nu är vi har så kort säsong så att jag tror inte att det lönar sig för oss. De här är ju ändå inte jättegrova kälkar eller så. Med jättegod sort. Och under sommaren kan man ju också skörda bara så här. Och det har jag gjort flera gånger.
man bara river av de yttersta, så här plockar. Och det har jag gjort för att ha i smoothies och så. Man bara drar så här, så får man skörda utan att ta upp hela plantan. Men nu ska vi ha upp alla. Ställa dem i frysen. Bladen går utmärkt att torka i frukttork eller till och med bara på en luftig bricka eller någonting. Och sen ha som krydda i köket. Fungerar hur bra som helst. Selleri står sig jättelänge helt så här färsk om du vill ha en färsk planta och inte vill frysa in den än. Så bara att ställa den i vatten. Rätt väg naturligtvis. Och då kommer den att vara fräsch och krispig rätt så länge. Byt vatten om vattnet börjar bli äckligt. Så att, ja, underbar grönsak på så vis. Det börjar bli fullt i lådan. Väldigt fullt. Och sen har vi en konstig röd skälkad planta här. Den är ju fin. Så, där var den sellerin skördad. Nu ska det bara frysas in. Eller vad man vill göra med den. Alltså det här är ju bara, det är kanske en 2 meter lång del av bänken här. Så det är ju kanske 1,5 kvadratmeter yta. Och vi har selleri, alltså så mycket selleri, det är helt fullpackat. Så att man behöver inte mycket utrymme för att odla selleri för eget behov. Sådär. Då ska vi hämta lite tidningspapper. Vi packar in kålen i tidningspapper som inte ska vara glansigt utan sådant här dagstidningspapper. Bara att svepa in dem så här. Och poängen med detta är ju att hjälpa kålen att hålla fukten, för att annars torkar den ut och tidningspappret andas. Så det är därför vi använder det, för vi vill inte ha rutten kål heller, och det får man om man skulle svepa in det i plast till exempel. Det går inte, utan vi svepar in det i tidningspapper. Så här. Och sen naturligtvis kålen har ju sitt eget tidningspapper så att säga. De har ju helt enkelt alltså de yttre bladen som också torkar, och sen får man ta bort dem när man ska använda kålen. Så tidningspappret är nu bara liksom ett extra skydd. Skaftet, man kan ju dra upp kålen med roten, och gör man det och har man ett ställe i sin jordkällare där man kan hänga upp kålen med ett snöre och låta det hänga från taket, dingelidong. Så då kan man göra så också, men vi har inte det i vår jordkällare, vi har inte möjlighet att hänga upp kålen från taket. Så därför gör vi inte det. Men det går! Den här är ju pytteliten och den är lös. Så den ska användas direkt, den kommer inte packa in. Samma sak med den här. De här är inte riktigt täta. Ja, den här är ganska tät faktiskt. Kanske vi kan packa den. Men den här är lite lös. Väldigt lös. Så de ska vi bara förvara i kylskåp eller kyl eller utomhus helt enkelt i den här temperaturen. För de behöver vi göra något med. Så är det ju inte så kul om man har en massa
såna här avbrutna bladskaft som sticker ut så här därför att de kan börja ruttna och sen sprida sig det till hela kålen. Så därför skär vi bort sånt. All right, nu är vi här med vår nya hylla som är införskaffad precis för kolens skull så att den får andas på alla sidor. Och så radar vi in den här. Vi radar kolen så lågt som möjligt därför att vi tyvärr bara har en jordkällare. Och vi har potatis i samma jordkällare. Potatis utsöndrar etylengas. Och etylengasen gör att kålen kan bli dålig snabbare. Liksom om du har äpplen på bordet och du har blommor eller några andra frukter där så då kan de bli förstörda snabbare. Så etylengasen stiger högre än luften så att därför försöker vi ha kålen så lågt ner som möjligt så att den inte ska påverkas av etylengas. Ja, nu ser man ju att det inte finns en liten chans att vi ska få in alkohol här. All right, så nu har vi plockat in kålen, eller inte alkohol men vi har börjat plocka in kålen och nu har vi fått de första in här i jordkällaren. Som sagt, kål bryr sig inte även om det blir köldgrader. Alltså naturligtvis blir det minus 10 grader då bryr den sig. Men om det går lite så här på minus så är ingen fara. Så vi har ingen brådska med att få in kålen. Nej. Och därför så tog vi bara de här som vi riktigt behövde få upp. Så nu blir det väl att försöka göra en massa vad heter det? Coleslaw, surkål, kålgratäng. Det är gott. stekt kål. Mm. Ja, kål är gott på alla sätt och vis och ja, också väldigt nyttigt. Så, men för att förvara kålen så man kan strimla den och frysa den. Det kommer jag inte att göra eftersom jag har fullt i frysen. Jag har inte ännu. Man kan strimla den och torka den. Det kommer jag heller inte att göra det för att jag torkar all grönkål. Så jag kommer att göra surkål. Och sen kommer jag också att använda kålen färsk för jag älskar coleslaw. Jag älskar också stekt kål. Så det går ju att laga kålgratäng som du sen fryser ner och så tar du bara fram och värmer upp. Kålgratäng är väldigt, väldigt gott. Yes. Men kanske vi visar någonting sånt någon gång. Ja. Men inte idag. Nu får det räcka för den här gången. Så lycka till med din kål och har du ingen och finns nära här så finns det kål här finns kål hos oss. Ja. Hej då! Hej då! Är gott? Gott? Jag får med armen också.